Ja, vi vet ju ännu inte vid vilken sjukdom som den är allra skarpast. Vi söker oss fram och vi finner ju, kan man på sitt sätt kanske säga tyvärr, napp överallt alltså. Så att vi har väldigt mycket att välja mellan. Men det gäller ju ändå till slut så, i det system som vi nu har när det gäller att få läkemedel godkänd för marknadsföring, att vi nog måste till slut satsa på en bestämd diagnos. Och det har vi inte, där finns en del olika att välja mellan. Men det som vi väl kanske skulle tro mest på nu är att detta fenomenet hjärntrötthet, alltså som finns vid olika sjukdomar, men vi får väl nog välja någon diagnos. Kanske vi ska välja stroke till exempel. Där det ju ett antal nervbanor som just involverar de system som vi nu är inne på med den här medicinen. Och det är ju dopamin och serotonin. Vad vi nu har, just som vi har fått tillstånd till, fick vi igår, är en öppen så kallad safety-studie där vi vill helt enkelt i första hand ta reda på om den här medicinen, om man tar den i 3 månader, att den inte ställer till med någonting, någon biverkan av något slag. Och i helgen så fyllde du 91 år. Hur håller du nyfikenheten vid liv? Ja, det är nog olika aspekter. Dels är det, man skulle kanske kalla det, alltså problemlösnings driven, va? Alltså att, som egentligen inte är något annat än korsord eller sånt där. Det är att man har ett problem och man vill lösa det. Det är en aspekt och den är viktig. Men sen tror jag att man kommer nog inte ifrån att jag har ju i botten en läkarutbildning. Och jag arbetade faktiskt under ett helt år som underläkare på medicinska kliniken vid Lunds lasarett. De erfarenheterna ifrån att se vad som kan hända med sjuka människor när man lyckas, alltså när behandlingen lyckas. Att det spelar en oerhörd roll. Alltså. Och jag har ju fått så att säga belöningar på det viset. Kanske framför allt i början då var det ju Parkinsons sjukdom. Det tog visst en lång tid mellan att vi hade våra första försök som där vi liksom la upp själva en teori om vad Parkinsons sjukdom beror på och hur man kan behandla den. Det var något vi gjorde 1957 och några år därefter. Men det var ju först mer än 10 år efter det som det blev en behandling som spridde sig över världen med precis den principen vi hade angivit. Det är klart att sånt ger ju en väldig belöning alltså. Så att nu när vi ser effekter av den här substansen på sjuka människor. Och de som nu, det är ju alltid så att prövningarna är ju under en begränsad period. Det har inte varit mer än 4 veckor för någon. Så därför är det ju nu detta, när vi nu har fått tillstånd att göra den här 3 månadersprövningen, då kommer ju de här patienterna tillbaka. Ja, väldigt många de står där i kö och väntar alltså. Det gör ju att man kan ju inte sluta. Det går inte, utan här sitter man fast i det. Man måste framåt, inget tvekan. Jag har ju fått väldigt många priser av alla de slag. Men belöningen i form av att träffa en patient eller en anhörig till patient, som man ibland, jag sitter på spårvagnen
Jag har inte detta Arvid Carlsson. Ja, jag hade ju min mor och så vidare. Hade ju Parkinsons sjukdom. Hade ju stor nytta av det. Det betyder ju mer än något annat. Det är ingen tvekan. Hur håller du din hjärna igång? Ja, man måste sköta sig. Jag är väldigt noga med sömnen. Jag har blivit väldigt försiktig med alkoholen. Jag tål nästan ingenting längre. Det påverkar min sömn, min dygnsrytm. Rökning naturligtvis är jag absolut inte tal om. Och jag är noga med vad jag äter och så vidare. Det är väldigt mycket när det gäller diet och sånt där som där det egentligen inte finns någon riktig vetenskaplig sanning, men man försöker ju ändå att vaska fram det som man tror är det lämpligaste att göra när det gäller vad man äter, vad man dricker och hur man lever. Är du noga med antioxidanter? Ja, det är jag ju, därför att jag, eftersom jag nu inte dricker något vin längre, de säger rödvin, det ska ju vara rödvin, som är bra ur den synpunkten. Men då har vi ju russinen. Så russin äter jag varje dag.